Bergström Ridderrigg av senaste versionen. Och även om den ser avancerad ut så är den inte så märkvärdig. Vanliga riggar har 90 grader mellan vinklarna och den här har 120. Och den står på den här tripoden. Så att masten börjar här i den här bulten. Det under är bara en lös del så den hänger här. Det är inget tryck vare sig på däcket eller kölen eller någonting.